Femton and glass sails i tre olika former som vi ser formerna där, en kon, cylinder och en klot. Priset är detsamma. Vilken ska du välja för att få så mycket glass som möjligt för pengarna? Och den volymen som jag får, högsta volymen som jag får, är den som jag skulle välja. Så vi kallar den här för volym av A, volym av B, sen volym av C, säger vi. Okay. Så om vi räknar volym av A, så har vi stort B, multiplicerar med H, dividerar med 3. Stort B är den. Orien på den, så radien upphöjt till 2, multiplicerar med H, dividerar med 3. Och radien är 2. Upphöjt till 2, multiplicerar med pi här också. Pi, multiplicerar med höjden är 8. Centimeter är det ju. Kubikcentimeter. Så vad får vi då? Volym av A är lika med 32 pi, tredjedelar kubikcentimeter, eller ungefär 32, 8 gånger 4 är 32 pi. Dividerar med 3, så är det 33,5 kubikcentimeter. Ska vi titta på volym av B då, så har vi radien upphöjt till 2, multiplicerar med pi, multiplicerar med k. Så har vi radien är 2 också, 2,0 upphöjt till 2, multiplicerar med pi, multiplicerar med höjden är 2,9. Så har vi 2 upphöjt till 2, multiplicerar med 2,9, så 11,6 pi kubikcentimeter. Så har vi, multiplicerar med pi, då 36,4, cirka 36,4 kubikcentimeter. Nu ska vi titta på V, volym av plutformade då, alltså B av C, så har vi 4 multiplicerar med radien upphöjt till 3, multiplicerar med pi, multiplicerar med, dividerar med 3. Så 4 multiplicerar med radien som är 2, upphöjt till 3, multiplicerar med pi, dividerar med 3. Så har vi 8 gånger 4, 32. Dividerar med 3, multiplicerar med pi kubik meter. Och den här och den där, de är lika. Så jag skulle välja B. Jag skulle välja den cylinderformad glas då.